Det finns ingen här i rummet som inte blev skakad då ni hörde vad som hade hänt i Oslo och på Utøya 22 juli i somras. Man minns var man var och vad man gjorde. Det är ju helt ofattbart. För att prata om det här så har vi bjudit in vår andra hedersgäst, Hanne Skartveit, politisk redaktör på Världens Gang. Välkommen hit. Tack. Förlåt, vi ska prata något allvarligt, men jag är rädd att mina lökar sticker ut. Du var högsta chefen när det smällde mitt emot Världens Gang. Berätta vad som hände den här dagen. Jag var på kontoret till min kollega när smällen kom. Och jag förstod omedelbart att det var en bomb. Vi evakuerade alla tillsammans, fredlig, stille. Det var ingen panik. Och vi gick ned de där trapporna från sjunde våningen. Och vi kände röken från under oss och vi hörde brandsirenerna. Och jag tror inte jag var den enda som tänkte 9/11 när jag gick där och undrade, vill byggningen falla sönder? Vad händer? Vi kom ut på gatan och som ni alla vet så är ju journalister annorlunda från andra människor. Vi gick strakt vägen mot där vi trodde ting hände. Och vi kom runt hörnet och på gatan mellan Finansdepartementet och VG. Och såg människorna på trottoaren. Jag gick rakt bort till en polisman. Det var två polismän där när jag kom upp där. Och sa, jag är ansvarig VG. Jag trodde fortfarande det var VG som var målet. Och jag sa, om ni lurar på något så tala med mig. Hon bara fösade mig undan, naturligt nog. Och så gick jag vidare bort över och såg regeringsbygge där vår statsministerkontor är på toppen. Och då förstod jag att det här är något helt annat och ända mycket mer allvarligare. Hela första våningen var sprängd bort. Det såg ut som en krigszon. Jag gick tillbaka till mina kollegor. Där är VG-mannen som är vår maskot utanför VG-huset. Jag gick tillbaka till mina kollegor. Vi undrade, vad gör vi nu? Schibsted-kontoret ligger rakt över vägen för VG-huset. Så vi gick in där och började jobba. Vår nätredaktion jobbade redan. Bomben gick av 15:26. Och vi hade vår första story ute på nätsajten vår 15:34, 8 minuter. Det var en av våra journalister som pluggade sig in på en bar på nedsidan av VG-huset och publicerade rakt därifrån. Det är ju helt otroligt. Ja, och nyhetsarbetet startade ju rakt med en gång. Men när vi kom till Schibsted så var det en stor utmaning. Och det vet alla ni som jobbar med papperstidning. Hur producerar vi tidningen? Allt våras produktionsmaterial var inne i VG-huset. Så vi fick olika tekniska folk som kom in från semester, från hemma och startade jobba med det här. Och det såg ut att det löste sig. Men så fick vi veta att vi kunde komma tillbaka till VG-huset. Så vi strömde alla ut. Och jag började tala med en polisman som sa nej, nej. Och medan jag stod där och talade med han så fick vi ett telefonsamtal. Vi har en film på det som du beskrev. Titta på den. Speciell dag att laga avis på. Vi måste bara sörja för att det blir en ordentlig fin avis imorgon som reflekterar det som allvarligt som har skett här i Oslo idag. Ja. Det är han som skjuter. Skjuting på. Skjuting på. Är det många som skjuter? Är det någon som har skadat? Politiet er på vei, det er skyting på utøya.
Oj, jag är full av folk. Ja. Okej. Okay. Vi ska ringa på att en person utklädd politi skjuter vilt. Det är helt. Nej, jag kan inte ha båt för de har båt där. Jag tror jag fattar det. Det är många, det är massa människor i en bildning där. Massa. Ja, så det bara att få folk. Ja. Jag tycker att det är en jättejobbig film att se och jag var inte där. Vad känner du som var på plats? Jag kommer aldrig att glömma det ögonblicket när den telefonen kom. För att bomben mot regeringskvartalet var inom det påregnliga på ett sätt. När jag stod och såg blocken i regeringskvartalet tänkte jag, aha, terrorn har kommit till Norge. Det måste kanske hända. Men när jag fick den telefonen om Utøya så blev det öppnades ett annat rum på ett sätt. Det var ett stort svart hål. Jag tänkte, vad är det som händer med våras land? Vi är under angrepp, de skjuter barn och ungdomar. Vad är det här för något? Vad är det nästa? Så jag kommer aldrig att glömma det ögonblicket. Jag förstår det. Vad hände då? Hur leder du en redaktion efter ett sånt här samtal mitt i det här kaoset? Vi måste ändra fokus. Och som ni såg, våran nyhetsledare Marius och de två fotograferna, hon ena säger där, vi måste ha båt för att komma ut där. Hon hade varit där den dagen. Hon hade varit där som med vår före detta statsminister Gro Harlem Brundtland och hade kommit tillbaka. Så hon vet ju eftertid att han var egentligen efter Gro Harlem Brundtland. Så hon har tagit många goda bilder efteråt och har varit väldigt involverad naturligt nog i det här. Vi måste jobba på samma vis. Vi gick tillbaka till Schibsted med ändrad fokus. Sände folk ut till Sundvollen där de pårörande började samla sig. Vi måste finna ut vad som hände. Och vi visste ju att det var ett enormt informationsbehov där ute. Folk måste veta vad som hände. Så vi lämpade ut saker hela tiden på nettsajten. Organiserade arbetet i papperstidningen. Och var på Schibsted igen. Fram till som de också såg på den filmen. Vi blev kastade ut en gång till. För de trodde att det var flera bomber. Så polisen kom som ni såg med vapen och skydd. Och sa ni måste ut, det är flera bomber. Och för mig var det det mest kritiska ögonblicket som ledare den dagen. För att jag visste att hvis vi nu blir spridad för alla vindar så får vi inte laga avis. Då har vi inte någon redaktion längre. Så jag sa det första som fall med att vi går till Café Hambro. Som är en café i närleken. Och så stod jag där och väntade till alla kom och så sände jag en kollega runt hörnet till ett hotell som heter Bristol för att han skulle finna rum. Och när jag stod där, det var enda ögonblicket den dagen var jag på ett vis var bevisst med egen rädsla. Jag tänkte det kan vara nya bomber. Centrum var helt tom för folk. Vi stod helt oskyddade, sårbara. Så var det 5 minuter eller så kom Anders, min kollega, tillbaka och sa ja, vi kan dra till Bristol. Och så drog vi dit och hyrde 6 suiter, 3 i 6:e våningen, 3 i 7:e våningen. Och så hade vi en nödredaktion och lagade avis från hotellet. Laga avis, göra papperstidning. Göra papperstidning från hotellet. Mm. Det är så mycket svåra beslut i det här. Där och då på hotellet, alla skulle må bra. Mat, sömn och nyheter ska komma ut. Hur tänker man? Jag är alltid, i alla kris tänker jag alltid mat. Folk måste äta, för att om de inte äter så kan de inte jobba. Nej. Så vi ordnade med smörgåsar till alla. Vi fick en psykiater in omedelbart. Det är klart, för många var det ett chock. Särskilt inte så mycket för journalisterna. Vi är vant till att vara i kriget, så att säga. Men särskilt för de administrativt anställda. Detta var ett chock för alla. Det var en situation som vi aldrig någonsin trodde vi skulle vara. Så vi hade en psykiater som satt i änden av hallen, av korridoren, hela kvällen och bevakade folk och talade med dem som trängde det. Och så var det publicistiska. Det mest krävande var bilderna. Vad slags bilder skulle vi lägga ut? Och vi la ut på nätet. Det var ju ett tillfång av bilder som vi kan tänka er. Och så såg vi då att folk reagerade hvis vi la några bilder på fronten av nätet. Så kom det Twitter och e-mail och så där. Så vi sa då lägger vi det längre bak och så brukte vi det till justera så vi inte tryckade de värsta bilderna i papperstidningen. Vårt pressetiska beslut hela tiden var att vi ska dokumentera, inte spekulera. Dokumentation, inte spekulation. Så men, de här bilderna, men det har ändå inte varit helt okontroversiellt. Det var inte så kontroversiellt. Vi såg på hennes ögon att hon ville bli bra. Och några dagar senare så tryckte vi faktiskt ett bild med henne med bandage runt och sa jag mår fint. Men de här bilderna, vi tryckte dem ganska smått i avisen. Vi hade ett uppslag där vi
hade de bilderna små, här var hon, vi berättade inte dem ut i stort. Men det var komplicerat och efteråt intressant, för efteråt så är det ryska journalister har sagt till oss, varför tryckade inte mera brutala bilder? Det blev antiseptiskt på ett vis, ni visste inte brutaliteten, ni visste inte hur illa det egentligen var. Men engelska journalister frågade oss, varför var ni inte mera kritiska mot myndigheterna, mot polisen, mot politikerna? Och mitt svar är att de första dagarna så trängde Norge på ett vis att sörja, att sluta tillsammans. Nu är det tiden för kritik, men jag tror vi måste genom en slags sorgsprocess. Men det var ju svåra publicistiska avgöranden, både i bilder såklart och i text. Och det var en serie bilder som väckte mycket uppmärksamhet. Det är när polisrekonstruktionen ute på Utöja, när Anders Breivik går rundan som han gick och låtsas skjuta. Berätta om reaktionerna på den bildserien. Vi var den enda redaktionen som visste att den här rekonstruktionen skulle finnas sted. Så vi dokumenterade det, tog bilder och publicerade det i vår tidning. På fronten hade vi inte det bildet här. Vi hade ett bilde där han står och pekar inåt och bort från seerna. Och så hade vi många uppslag inåt i avisen. Det var det sista bildet där, faktiskt. Och det var medveten för att vi ville att bara de som verkligen ville se skulle bredda sig helt in och se det. Men pårörande och offra blev vansinnigt arga. De sa, sist jag såg han stå så här så sköt han på mig. Och publiken blev också mycket sint. Och det som var fel från oss var att vi hade på fronten så hade vi också exklusivt en sån bannare. Och det hade vi verkligen inte trängt att ha, för att det här, det är ett skup, det är dokumentation av något fruktansvärt. Och sen så började några av våra medarbetare, de var så stolta. Det är naturligt, det är ju ett mycket bra journalistiskt arbete, men de började twittra. Wow, se vad vi får till. Jättekul. Och det väckade sån anstöt ute bland folk. Så vår chefredaktör Tori Pedersen sände ut mail till alla i VG. Sluta. Sluta omedelbart med Twitter. Inget mer. Men skadan var på ett vis gjord. Han hade en nyhetskommentar dagen efteråt där han skrev och beklagade och sa att det var fel. Han var i radiodebatter och så vidare. Men det kom Facebook-sajter mot VG. Boykott VG. 15 000 signerade upp. Det var, men tycker och vi var, du att ni gick för långt med till exempel den här bilden? Nej, jag tycker det var rätt. För att det dokumenterar hans sinnestillstånd. Ett litet sidesprång. Jag var i en debatt för ett år sedan om Treholtssaken, stor spionsak i Norge, var man fortsatt stridas om de rekonstruktionsbilderna av ett pengebevis är förfalskade eller inte. Och när man kan diskutera en sådan sak om det är förfalskade eller inte. Så det här är dokumentation som vi bringer. Vi fick en Twitter faktiskt från Balkan som sa, jag är så glad för att ni gör det här. Fortsatt betvilar folk att massakrarna i Srebrenica fann sted. Så jag menar det riktigt både för historien, för att dokumentera vad som skedde, att inte bara polisens egna bilder, men också en avis som har gjort det. Och så menar jag också att det fortäller något om hans sinnstillstånd. Den ukan som kommer så kommer rättspsykiaternas rapport. Och dessa bilderna är också med på att bygga ett bild av hur han braggade, sinne det på svenska, braggade det han hade gjort och förtalade allt. Det är en viktig dokumentation, så jag menar det var helt rätt att trycka den. Du har sagt att ni skulle inte censurera djävulskapen. Nej. Är det det du menar att ni gör här? Ja, vi ska inte censurera djävulskapen. Och det är inte bara det här som var kontroversiellt, men det har varit en mycket stor debatt i Norge om och bilder av Behring Breivik. Någon av AUF-erna vill inte ens höra hans namn. Och det kan man förstå. Men vi måste både hänsynsta det överlevande och deras pårörande, men vi måste också göra jobbet vårt, samhällsuppdraget, berätta vad som händer, ställa kritiska frågor. Vi kan inte låta som om Anders Behring Breivik inte finns eller att det här inte har hänt. Så vi måste hela tiden balansera hänsynet till de som har varit drabbat av honom och vårt samhällsuppdrag som journalister och som redaktion. Man kan ju säga att Sverige förlorade en oskuld med morden på både Olof Palme och Anna Lind. Och nu är det som Norge har förlorat en oskuld. Hur tänker ni? Jag tänker att vi har, på ett sätt så har vi genom Anders Behring Breivik, som han ville misslycka mycket starkt, vi har fått en möjlighet faktiskt till att gå in. Vi har blivit ett stort vi. Det som hände de timmarna rakt efteråt, vi trodde ju alla att det var islamistisk terror. Och muslimska normen, berättar de, de följde sig hotade.
Taxichauffören körde hem, lockade dörren, ville inte gå ut. Och så visade att det var en blond norrman. Så vi kändes på ett vis alla tillsammans. Och på samma tid så var det unge norrmän med invandrarbakgrund som på ett vis tror jag följde att de måste välja i de timmarna. Är de norska eller är de inte norska? Många av dem berättade efter att då följde de att de verkligen var norska. Och sen i dagarna efteråt, vi hade rosetåg och allt det här, så kom vi tillsammans på ett sätt som vi aldrig har varit tillsammans förut. Och det har gett oss en slags trygghet, tror jag, att nu kan vi i enda större grad gå in i de vanskliga frågorna som fortfarande ligger där i ett flerkulturellt samhälle, integreringsdebatt, att vi kan diskutera dem med en annan trygghet och en annan tillit alla emellan. Så på ett vis så har vi en möjlighet som vi inte hade förut. Och jag har skrivit en kommentar där jag skrev att Anders Behring Breivik har gett oss det att om det blir terror igen, som det mycket väl kan bli, om det är islamistisk terror, så kan vi faktiskt, tror jag, på grund av Anders Behring Breivik, hantera det mycket bättre än vi hade kunnat innan 22 juli. Jag blir lite så här darrig när du berättar, det är jättejobbigt. Du har gått igenom allt det här. Hur har du förändrats? På det personliga plan så tror jag att det har blivit en mycket mer medveten om det banala. Det banala i livet är alltid det viktiga. Födelse, död, kärlek. Och på ett personligt plan så blir du ända mer medveten att livet är nu. Du ska ta vara på dina närmaste. Och som journalist och redaktör så är jag ända mer medveten på det ansvar vi har för att resa viktiga problemställningar, för att sörja för en god debatt i samhället, för att bringa fakta fram, inte vika undan de svåra frågorna och bygga bro, men med kritisk dialog. Så som professionell så må jag säga att jag är ända mest stolt av jobbet jag har och den rollen vi spelar i samhället. Stort tack, Hanne Skartvedt, för att du kom hit. Tack.